Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det dags att öppna ISOs adventskalender. De har den här och en manlig variant som jag också har beställt. Den kommer senare i veckan. Men jag är så himla taggad. ISOs brukar göra också en av de absolut bästa kalendrarna. Och den här är lite billigare än de andra jag har öppnat hittills. Så I'm very excited. Den kommer så här i en, vad ska man säga, en pappkartong. Och den pappkartongen låg i en tygväska. Och den var knuten med en jättefin scarf. Jag tycker det var en liten extra. Den här känns också inte som vilken tygväska som helst, utan den känns lite lyxig och lite tyngre. So I like that. Och nu ska vi prata om innehållet i den här. ISOs brukar vara lite röriga. Den finns i lager, den kommer finnas mer i lager. Men var snabba om ni vill ha den. Se till att följa mig på Instagram, för att jag kommer uppdatera så fort jag ser att den är i lager. Jag tittar några gånger om dagen. För att nu till exempel så släpptes den här i fredags. Idag är det måndag när ni får den här videon. Och den var slutsåld på 5 minuter typ. Men det betyder inte att den är slutsåld. Utan de har gjort så flera år idag. Jag vet inte varför de gör så. Men de släpper några och så släpper de några igen och några så. Så ja, tänk på att den finns på den brittiska hemsidan, men tänk på att kanske inte beställa därifrån om ni inte absolut vill ha den, för det är ganska dyr tull, för ni får tulla för värdet på adventskalendern, inte vad den kostar. Så håll koll på det, från den svenska ISOs hemsidan så är det ingen extra avgift. Jag kommer länka den här redan för givetvis, så fort den finns i lager inte. ISOs har en kalender till och det är en 12 dagars för män. Och det tycker jag är jättekul, den brukar också vara jättebra. Så den kommer vi också öppna. Men nu börjar vi med ISOs adventskalender 2021. Glöm inte bort att prenumerera. Jag kommer öppna typ 100 adventskalendrar i år. Och jag kan säga att de som kommer nu i veckan, they are crazy. Så låt oss öppna. Lucka nummer 1 i ISOs adventskalender 2021 är någonting lite tyngre. Det är, first of all, it's a full size. Och det här är från märket Origins, deras Drink Up Intensive. Det här brukade vara min ultimata återfuktande mask eller kvällskräm liksom. Men sen gjorde de om formulan som inte jag tyckte om lika mycket. Jag har inte testat tillräckligt mycket om jag ska vara ärlig. Men jättepopulär. Den har bland annat avokado, den har massa återfuktande typ vatten och fetter och sånt. Superpopulär. Kul att den börjar med en full size i första luckan. Det tycker jag är jättekul. Och från ett välkänt märke som Origins. Det är nice. Vad gillar ni mina nya naglar? Sorry, distraherad. Jag var gjorde dem idag. They are cute, right? Låt oss fortsätta med lucka nummer 2. I lucka nummer 2 så har vi ytterligare en full size ifrån märket Dr. Papa. De är ett sånt här naturligt balmföretag. Så är det här deras balm och det här är en hint av tint. Alltså det här är en lite färgad produkt. Jag ska inte ta bort plomberingen. Men som ni ser på förpackningen så kommer det säkert vara lite mer så här beige brun variant. Superkul, den här är superbra på läpparna, om man är torr någonstans. De här som är mest för hint är väl mest, tänker jag, för läpparna och kinderna. Men originalet som är ofärgat, jag tror att det är den gula som är originalet. Den kan man ha, du vet, på torrfläckar på kroppen, nagelband. Jag har använt den för att skydda brynen när jag färgar dem, etc. Svinbra, superkul. 2 out of 2 är full size. Och det här är någonting, what are you? Jag brukar försöka att inte bryta i de här så himla mycket, men jag blev jättedistraherad nu när vi öppnade lucka 3. För att det ringde på dörren med 2 till kalendrar. Så de kanske ni inte får ikväll, de kanske ni kommer få imorgon. För det är ganska sent när jag spelar in den här. Så jag ska hinna få upp den här idag. Men i alla fall, i lucka nummer 3 så är det från Beautyworks, deras Argan Serum. Och det här är en daily treatment som ska hjälpa till att reparera trasigt hår. Och där fick man också med en sån här vidkammad kam helt enkelt. Och den här gubben är helt svettig av att det ringde på och springa öppna och så. Men det här är som en återförslutbar produkt. Så man bryter av toppen och sen vänder man på den och kan sluta den igen. Kul grej, kul med kammen också. Det är en sån här billig extra grej som jag ändå kommer använda. I lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi, från Egyptian Magic så har vi deras All Purpose Skin Cream. Det här är en sån här riktig kultprodukt, en ganska fet kräm, alltså ni ser att den är som ett balm liksom, som är verkligen till för all purpose, precis som Dr. Papa egentligen. Man kan använda den till massa ställen, torrfläckar, för att skydda huden, för att lägga som en barriärkräm.
Super nice. Lucka nummer 5. Oh, really? I love you, boo! I lucka nummer 5 så har vi fått deras Urban Decay's All Nighter Face Primer i deras greppande. Jag älskar ju de här primerna från Urban Decay. Jag har använt dem så mycket sista året. De har också en glow-variant som jag älskar. Och det här är en så nice storlek. Det här kommer jag definitivt lägga i min resenecessär. För att det här är ju bara helt fenomenalt bra. Det här är ju som en ögon... Gud, nu är någon som har en jätteliten penis utanför. My god. Men perfekt lite så här, ser ut som en ögonskuggsprimer. Den här kommer jag 100% att ta kvar och ha i min lilla resenecessär. I like it. I really like it. Det går inget bra nu att spela in, så ni. Det är väldigt, väldigt varmt här. Är det varmt i resten av Sverige eller? För jag kan inte ha öppet, så jag är ledsen att det hörs lite. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 så nej. Isos, det här är deras Take the Day Off Cleansing Balm. I love it, och det här är också en mini. Den här får också hamna i min resenecessär, det var värst. Jag älskar Clinique's Take the Day Off Balm. Det är supereffektivt, löser upp allt solskydd, smink, vattenfast smink. You name it, 15 ml. Det är inte en jättestor storlek, men perfekt att sen gröpa ur din fullstorlek och lägga i för att få ja, för att kunna ha med dig. Super nice. I lucka nummer 7. Oh, vi har fått en till favorit. Gud, det här är redan nu. Det hade kunnat heta Maggisens favoritkalender, tror jag. I lucka nummer 7 så har vi fått Olaplex deras nummer 3. Som är deras originalmask som hjälper till att reparera bindningarna i ditt hår. Jag har en full recension på min YouTube-kanal om Olaplex. Om ni bara söker här på YouTube Olaplex Marietta Gräs så kommer den upp. Jag älskar Olaplex-produkter och jag tycker att den här är löjligt bra. Och det här är 30 ml, så det här är en bra storlek, verkligen. Har vi inte? Det här är en riktigt nice kalender hittills. Här har vi något större. I lucka nummer 8 så har vi... Från Revolution så har vi fått en hudvårdsprodukt. Otippat, eller? Det kanske inte är det. Vi har fått Revolution Skincare, deras Glycolic Polisher. Gently exfoliates to reveal a brighter, fresher complexion. Är det till ansiktet eller till kroppen? Apply to dry skin, a little water and massage in circular motions. Jag antar att det är då till... till ansiktet. Gud vad spännande. Den ser väldigt stor ut, eller? 100 ml, så det kanske är till kroppen. Jag måste kolla det. Älskar i alla fall glycolic exfolieringar. Så det är jättebra. Jag tror inte att jag har testat någon... hudvård från Revolution direkt. Kanske någon ansiktsmask vid något tillfälle, men jag är inte helt säker faktiskt. Superroligt verkligen. Alltså jag är genuint löjligt imponerad av den här kalendern hittills. Hittills, värd eller inte, så är den här roligast kalendern hittills. Och det är inte jag chockad över, för att Isos brukar samarbeta. I lucka nummer 9 så har vi ifrån en till favorit, vad händer? Det här är Estée Lauder's Advanced Night Repair. Den har jag också en full recension på kanalen. Det här är en ganska schysst storlek, för det här är ett otroligt drygt serum. Det är 7 ml, en av mina mest använda serum genom tiderna. Superfuktbomb, de gjorde om formulan för ett år sedan kanske. Och jag gillar den nya formulan ännu mer. De har liksom verkligen... uppdaterat hyaluronic acid-formulan i den här. Och den är verkligen svinbra, så jätteroligt tycker jag. Lite så här, några av storlekarna är kanske inte... Alltså, de är inte enorma liksom. Men det här är roliga, bra produkter som jag tror att jättemånga av er genuint kommer tycka om liksom. Genuint är ordet idag. I lucka nummer 10 så har vi en full storlek från The Ordinary. Och vi har fått deras squalene. 100% plant-derived squalene. Och squalene är... och jag kan läsa rakt upp och ner kanske, men det är i alla fall en återfuktande produkt. Den ser ut så här, ni har säkert sett The Ordinary's produkter tidigare. Jag har gått igenom flera såna här flaskor, men squalene är typ en ganska, nu ska vi se. Jag tänkte att jag skulle försöka förklara exakt vad squalene är, men oavsett så jobbar den med fukten i huden och återfuktningen helt enkelt. Och är lite oljig i konsistensen. Jag gillar att ha rengöringar, ansiktsvatten eller essens. Och sen ett annat typ av aktivt serum eller vad nu har, squalene, kräm och gå och lägga mig. Jag vet inte om det är helt rätt, eller jag tror att det är inte fel ordning, men det är inte säkert att alla kommer göra likadant. Och jag gillar verkligen squalinen, och squalinen ifrån The Ordinary är skitbra, det är faktiskt en av deras bästa produkter. Superkul! 11!
What are you, my friend? Oh, we got lashes! I love lashes! Det här är från märket Dainty Professional. Aldrig hört talas om. Svinfin förpackning dock. Vi har fått... Nej. Okej, okay. Nej. Jo, kanske. Nu ska vi se här. Jag tror kanske att märket är Prima Lash och att Dainty är stylen. Men den ser helt fin ut. Det är sån här typ av frans som jag tycker om. Den är liksom bredare ytterkant. Det blir en ganska swoopande känsla. Jag älskar sånt. De här ser jättefina ut. Och de ser väldigt 3D-iga ut. Alltså att de är i flera lager liksom. De ser ut att vara cruelty free. Med andra ord alltså inte mink eller så. Fullt recyclable packaging. I like that. Jag älskar fransar. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 har vi något litet igen. I lucka nummer 12 så har vi, oh! Den här pratade jag om i en annan kalendervideo. Och det borde ju komma ihåg vilken det kan man ju tycka. Eftersom jag inte öppnat så många kalendervideor än. Men det gör jag inte. Det här är från Caudalie, deras Radiant Serum. Och jag sa att Caudalie har jättemycket bra produkter. Det var inte den här produkten som var i en annan kalender. Utan en annan produkt från Caudalie. Och jag gillar verkligen Caudalies produkter. De jobbar mycket med fukt och mycket med lyster. Redan långt innan det var coolt liksom. Och deras... serum är superhärliga. Jag är lite osäker på om jag har testat just det här. Det är alltså deras Vino Perfect Radiant Serum 10 ml. I like that. Sen ligger 18 här och 20. Nu ska vi se. De får ligga kvar. Vad var du då? Åh nej. 12, kan det ha varit det? Ja, det kan det ha varit. 13 då. I lucka nummer 13 så har vi fått en Gua Sha. Jag vet inte hur man säger det. Ifrån märket Psychic Sisters så har vi fått en sån här Gua Sha-sten, jag vet inte om man säger så. Som man då alltså kan massera ansiktet med. Var försiktiga, ni kan skada huden även med ett massörverktyg. För att massera ut vätska ur huden. Så att man ser mer lifted och sculpted ut. Och kan såhär deepuffa ansiktet så. Jag har redan en Gua Sha ifrån Mantle som jag tycker jättemycket om. Men nice, det är väldigt inne. Det är bra tänkt tror jag visas. I lucka nummer 14 har vi fått en kajalpenna. Och det är ifrån märket Sleek har vi fått en kajalpenna. Det är deras Black Bay svart. Och det är deras vattenfasta 12 timmars kajalpenna. De här är jättekrämiga här. Jag la den där borta någonstans. Jag fumlig. Jag vet inte. Jag tror inte jag äger den svarta. Men jag har en brun som jag har använt ganska mycket. Vi går över till 15. Pennan bor där borta nu bakom mig. Jag vet inte ens hur jag lyckades slänga den. Ja. Oh, någonting helt nytt som jag aldrig har testat innan. Aldrig sett märket innan ens. Det här är från märket We Are Paradox. Det är deras Repair 3-in-1 Conditioner. Ja, det är helt enkelt ett balsam. Jag tycker inte om när man får bara balsam eller bara shampoo. Jag vill gärna ha båda. Ta två luckor då liksom. Det här är nog ganska schysst storlek. Men ge mig båda. Det kanske kommer. 30 ml i alla fall, det var ganska schysst. Jag kan inte säga så mycket. Känner inte igen märket. Synd att vi saknar shampoot och jättefin förpackning. That is all. 16 är stor. We like them big. Varje gång det här märket kommer in i kalendrarna. Jag förstår inte hur. Vem har kvalitetskollat? Det här är från märket This Works. Deras Deep Sleep Body Cocoon. Och krämen i sig. Jag har fått en sån här kalender innan. Är inget fel på. Men jag fixar inte den här örtiga, blubblubblubblubblubblubblub. Jag får bara ont i huvudet. Jag tycker inte att de luktar gott. Jag tycker att det är störande. I don't like it at all. So I don't like it. Det är 100 ml dock, en full storlek. Och det finns andra människor som definitivt inte har problem med det här örtiga som jag har. De här, This Works och några av de här andra märkena som är väldigt lika, Aromatherapy och så, de doftar lite samma tycker jag allihopa. Och jag är i alla fall glad att det inte är någon av de här förbannade slipsprayerna, det är inte för sent. För det brukar vara i varenda kalender känns det som. Men full size, which I like. Vad var du? Du var 16 kanske? Då är det dags för 17. I 17 så har vi från Invisibubble. Så har vi fått deras Invisibubble Scrunchie. Och jag vet inte om det är en renodlad scrunchie eller om det är... Nej, det är en sån här Invisibubble i den. Jag använder inte så här stora tofsar längre efter att jag klippte av med mitt hår. Men jag har sedan tidigare använt ganska mycket ifrån... Den heter You Dazzle Me, I love that shit. Man kan sälja vad som helst till mig, bara det är glittrar och du har ett roligt namn. Då kan jag sälja vad som helst till mig. Jättekul, jättefin färg, den är svart med glitter. I like it. Sedan har vi 18, nu är det dags för den här som låg här. Det är Sheet Mask.
i lucka nummer 18. Och det är samma som förra året. Den här använde jag i en vlogg någon gång nu i somras. Det kan ha varit när jag var med Angelica Nyqvist på här på spa här i, eller ja, på spa, eller vi hade, ja, vi hade en staycation här i Göteborg, hon och jag. Och den här älskar jag. Är det någon sheetmask som jag älskar så är den här. Dr. Jart gör fantastiska sheetmasks. Superhög kvalitet, gör jättebra. I love them. They are really good. Den här kalendern är bäst hittills. Vi är 10 kalendrar in. Om jag skulle göra en lista nu så skulle den här vara i topp. Jag gör inte en lista nu, men om jag skulle gjort det så skulle jag ha gjort det vid den här. I lucka nummer 19 så har jag fått en till kajalpenna. Och det är en Definer Liner ifrån Seattle. Och det är helt enkelt en lite mer typ beige tonad som man kan ha i ögonen. För att, eller det står faktiskt att den är Starburst. Det är i alla fall en gel liner som jag tror att är tänkt att man ska ha i vattenlinjen för att öppna upp ögat. Hade passat perfekt till den här mörka smokeyet I got going on. Älskar kajalpennor. Super nice. Åh, 20 är så stor. Jag är på 20. Åh, jag trodde jag bara, åh, jag kommer aldrig och få öppna 20, men det får jag nu. Åh, they did not just do that. Ifrån Elemis har vi fått deras nya Soothing Apricot Toner. Låt mig säga att filmningen idag går lite si så där, men alltså jag är så taggad. Elemis har alltså skickat med en fullstorlek Soothing Apricot Toner. Och den här är alltså, den är så omtalad och det här är en fullstorlek och Elemis är inte billigt. Ah, jag är mycket taggad, alltså gud. Det ska alltså vara en lugnande och återfuktande spray eller en toner. Så du kan använda den både som en mist och som en toner. I'm very excited. Så antingen sprutar du bara på en liten cotton pad och drar som vanligt, eller så sprayar du på ansiktet. My god, det var 20. I lucka nummer 21 så har vi, åh, so much fun. Ett matte lipstick i full storlek ifrån MAC. Och det är deras berömda färg Whirl. Jag har den här, jag tror att jag har två såna här i två olika storlekar. Men det här är ju liksom the OG MAC lipstick. Jättekul. Den här är också väldigt smickrande på otroligt många hudtoner. Jättekul, fin färg, Whirl och en full storlek. Jag hade hoppats på lite smink i slutet. Jag var inte helt säker på att det skulle komma, men jag hoppades på det. Lucka nummer 22. I lucka nummer 22 så har vi två saker. Ja. Nagelfilen. I missed you, boo. I nagelfilen så är det en nail och cuticle oil från Lemini Macaron. Och det är nice. Alla människor, vare sig de har byggda naglar eller målade naglar eller helt neutrala naglar, behöver en olja. Jag älskar nagelolja, jag gör det flera gånger om dagen. Och it is really important. Och sen har vi då fått en liten nagelfil. Och det här är en av få gånger där jag inte kommer bli arg för att det är nagelfil. För det är ett jättebra komplement till en nagelolja. Och det är ändå den som är huvudrollen i den här. So I'm excited. Nagelolja it is. Nu är det 2 luckor kvar. Något säger mig dock, brukar det inte vara 25 luckor i ASOS adventskalender? För att det är ju också en brittisk kalender. Alltså it doesn't matter, but I thought it would be. Oh, vi har en palett i lucka nummer 23. My god. Vi har en palett, var är du ifrån? Oh, nej. Boo. We got you. Nej. Okej, okay, ASOS vinner i år. Hittills, okej, okay, ifrån Iconic London, som är ett jättetrevligt märke, så har vi fått en eyeshadow palette och kolla på de här färgerna. Det här är inte de mest äventyrliga lalala, men här snackar vi användbar, rolig, otroligt fin palett. Älskar. Gud vad kul att det kom lite mer smink i slutet. Så himla roligt att få en full palett ifrån Iconic London. Jag lägger det här, jag är så glad nu, det här skratt slänger vi iväg. I den sista luckan så har vi, i lucka nummer 24, den är liten, så har vi en Charlotte Tilbury Magic Cream. Och det här är en 7 ml. Kunde vi inte ha fått något roligare? Alltså Magic Creamen i sig är jättekul att få. But it's so small. Det här är ju en riktig kultklassiker. Ni ser den är fet och härlig. Perfekt under makeup, men lite liten. Men det spelar ingen roll. För det avtänder mig inte från den här kalendern. Det här måste vara, eller hittills så är det här överlägset bästa kalendern. Den här är som sagt inte i närheten av lika dyr som till exempel Feel Unique eller Look Fantastic. Eller vad jag numera öppnat. Ja,
Det är väl de som går att jämföra lite mer. Och det här är så roligt. Det är bra fullstorlek produkter. Det är ganska många fullstorleksprodukter i den här kalendern. Och det är en bra mix mellan smink och hudvård och lite kroppsvård och fransar och... I'm very excited, det här är en riktigt bra kalender. Har ni köpt den här eller kommer köpa den här, så you are one lucky camper, för det här är riktigt nice. Superkul, vad tyckte ni om kalendern? Glöm inte bort att lämna den här nere. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Det finns också en spellista med alla kalendrar om ni vill kika på resten. Jag tävlar också ut massor av kalendrar. Hittills så tävlar jag ut båda Rituals, alla tre Body Shop och Look Fantastic. Så spring och kika på dem. Och missa inte nu i veckan, för det kommer så mycket fler roliga kalendrar. Hejdå!